asnervös. Jag ska alldeles snart upp på scenen och ställa mig för en massa folk. Jag är lite obekväm med det, jag är inte så rolig. Folk ska skratta här, så det kan bli jävligt stel stämning. Men det ska nog lösa sig på scenen. Det är jävligt många där i alla fall, så det är många som har gjort. Det är skönt. Ge en varm applåd till Gustav Holmström! Ni hörde ju nu att jag hör det här på svenska. Så jag passar på att be om ursäkt till alla er som inte förstår vad jag säger just nu. Förlåt! Det var inte meningen. Ni hörde, jag jobbar med nyheter annars. Vet ni vad veckans absolut bästa nyhet var? I helgen så kom det en studie om att delfiner är korkade. Jag har fan väntat på den nyheten så jävla länge nu. Seriöst, jag hatar delfiner. Vilket jävla pissljud. Och sen när man säger det så får man en massa skit. För det kommer alltid någon dum jävel. Och man säger, vet du inte att delfiner är smarta? Delfiner är nästan som människor. Delfiner kan göra allt som du kan. Det kan gå som fan heller. Hade jag varit en delfin och simmat in i ett jävla fiskenät, då hade jag för fan tagit mig loss. De hamnar i en jävla tonfiskburk. Det är fan ovärdigt. Nu när man pratar om tonfisk, ni ser jag tränar så mycket så. Det finns ju ett djur till som jag gillar nästan lika mycket som delfiner. Det är pandor. Pandor är också ett kaskt jävla djur. Fuck de feta jävlarna alltså. Vad fan har en panda någonsin gjort för bra? Har någon någonsin haft nytta av en panda förutom de här jävla asen som tjänar pengar på att det är synd om pandor? När man ser en sån där på Facebook, det är sån där, skänk pengar till någon panda. Det gör man ju inte. Har någon någonsin gjort det? Någon måste ju ha gjort det, annars skulle de inte finnas. Fy fan för dem alltså. Det är också lite tragiskt, min djursyn. Jag vet inte var jag fått det från. Det kan ju vara det att jag kommer från Eskilstuna. Det är världens vackraste stad för övrigt. Vi är kända för skön natur, trevliga människor, nazister, knivmord. Men vi är också kända för att vi har ett zoo. Ett zoo där man åt upp de utrotningshotade djuren. Ingen i Eskilstuna tyckte det var konstigt. Ingen. Alla bara, fan vad nice, grillfest. Men sen kom Uppdrag granskning på någon vit jävla häst och rullade in och bara, sådär får ni inte göra. Så var alla skitarga. Fattar ingenting. Det är också lite tragiskt att det där med delfiner är det roligaste som har hänt mig den här veckan. Jag har fan inte varit med kanonveckan alltså. Jag fick inte ligga den här veckan heller. Vilket antagligen var bra. Det gick så där senast. Det var inte mitt fel. Det var min kropps fel. Jag fick kramp efter 4 minuter. I vaden. Av att ligga på rygg. Det var inte mitt stoltaste moment i livet, kan jag säga. Det sjukaste med det var ju inte ens att jag hade skitont i vardagen och det jättekonstiga sexface. Det konstigaste med det var att helt plötsligt fick jag min gamla fotbollstränares röst i huvudet. För han var den som skällde ut mig sist jag hade kramp. Jag gillar honom, han är en trevlig människa. Men det är inte honom jag vill tänka på när jag liksom, ni vet. Han är lite speciell, jag hörde liksom bara, Holmström för i helvete! Din dåliga jävla, vad fan håller på med? Han skäpte, jag har fan sagt till dig flera år nu, kan inte få kramp. Gå inte! Skäp dig! Jag bara, vad fan. Jag gjorde som jag brukade göra då, jag drog mig ur helt enkelt. Det tänker jag göra nu också, tack för att du skrattade. Det var en hel del som skrattade. Hur nervös var du innan? Jag var jättenervös. Jag var på väg upp scenen innan jag skulle gå på. För jag trodde att han hade presenterat mig. Det hade han inte. Jag hade inte ens börjat prata. Känner du lite som Magnus Bettner eller? Nej, jag kände mig rädd. Känner du att det är något som du kommer göra igen? Antagligen inte. Vad var liksom roligt med det?
Det är kul att utsätta sig för någonting när det är massa som stirrar på en. Det var fan roligt så.